What's up YouTube? Henrik Screenstar här och jag och min kollega Lil Hendrix är redo att sparka igång ytterligare en video. Och idag ska vi ta oss an en episk händelse, nämligen amerikanska inbördeskriget. Så, vad säger du, din lilla rebell? Ska vi ta oss an det här på riktigt nu? För det har jag aldrig gjort förut. Det här är en område i historien som sällan pratas om. Ska vi köra? Ja, så, då kör vi. Rebel Scums. Yes, hörni, då har vi fått ett litet intro med en klassisk sång som är kopplad till den här perioden. Så, amerikanska inbördeskriget, det är alltså vi står inför 1861 till 1865 är tidsperioden. Så, och det vi ska göra den här är att vi framförallt ska försöka gripa oss an ett ämne som i princip, jag har aldrig hört att någon historielärare i en svensk skola undervisat om det här tidigare. Det finns det säkert, jag tror knappast är den första. Men kanske den första som kör ute på YouTube. Vi får se, vem vet. Men som sagt, vi ska framförallt försöka koppla det här till lite ideologier och händelseförlopp. Och även se det i en kontext från ett annat perspektiv, hur det såg ut under 1800-talet, där man inte bara fokuserar på Europa, som faktiskt inte är den enda kontinenten. Så, då kör vi igång. Varför blev det krig? Återigen, vi har vår bakgrund. I amerikanska inbördeskriget är det så att, som i de flesta andra länder, det blir olika livsstilar beroende på vart man bor. Och i USA under 1800-talet så är det så att i söder så har man ett mer agralt samhälle mot ett industriellt i norr. Det här kopplar vi till industriella revolutionen. Agralt är som sagt jordbruksdelen. Det industriella är fabriker. Och då utvecklar man olika livsstilar. Det agrala samhället är bland annat mer beroende av den gamla brittiska triangelhandeln som förde över slavar från Afrika. Och då får man en livsstil där slavar är mer accepterat i samhället. Det är en del av det naturliga helt enkelt. Medan man är det industriella, där är det inte så på samma sätt. Så här skiljer sig åt livsstilen. Man brukar säga the Southern way of life och the North way of life. Sen, när vi kommer in på det här, för det som är den faktiskt tändande gnistan, då kommer vi se, det är ju slavfrågan. Och då måste man också ha någon form av moral i det här. Rätt eller fel. Och då kommer vi säga så här att det kan hämtas från diverse ideologier som har börjat växa fram under 1800-talet. Exempelvis som liberalism, socialism och konservatism. Och huruvida de tycker det är rätt eller fel. Och vad människan själv tycker är rätt eller fel. Vissa hänvisar till vad det står i Bibeln eller vad som inte står i Bibeln. Eftersom det är fortfarande mycket religiöst i USA under den här tiden. Och där blir ju också en klyfta. Ena sidan tycker att det är rätt, andra sidan tycker det är fel. Och sen är det också så att vi ska ta in den ekonomiska faktorn. Och komma ihåg att i söder framförallt, där har man ju sin främsta industri i bomull. Och då är det säkert någon som tänker, aha, men vadå bomull? Det går väl bra att odla i norr också? Nej, det gör det inte. För där handlar det om klimatet. Du kan inte odla bomull i norra USA lika bra som i söder. Här har vi koppling till en råvara. Och sen även om den här bomullen förädlas och skickas till fabrikerna i norr, så är liksom bomullsindustrin här. Där behöver man slavar som arbetskraft. Och bomullen är viktig, det ska vi inte förneka. 57% av USAs totala intäkter kommer från bomullen under 1860-talet. Sen handlar det också om politik och inflytande. Och hur ska vi säga, maktbalansen i kongressen, motsvarigheten till riksdagen i Sverige. För det är ju så att när man ska ha en ny stat, så är ju frågan, ska det här bli en slavstat eller inte? Om det då är jämnt, säg att jag har, vad tar vi nu, 8 slavstater mot 8 icke-slavstater. Ja, vad ska den nya staten bli då? Stat nummer 17 i ordningen alltså. Om det blir en slavstat, då faller ju lotten över på slavstaternas sida. Det vill säga att de frågorna som rör dem kommer alltid att vinna. Eftersom det blir ojämnt när man röstar. Så det här är en väldig debatt som skapar också väldigt mycket klyftor mellan de olika bitarna i USA. Och det här är ju så att de politiska frågorna debatteras sinsemellan, men det är slavfrågan som blir den faktiskt tändande gnistan. Det är inte så att det bara är slavfrågan som drar igång det här inbördeskriget. Det är den som får bägaren att rinna över, det vill säga nu är det nog. Nu pallar vi inte mer det här längre. Och då är det så att precis som
ja, vad blir det? 100 år tidigare så har man i helt enkelt vissa stater en, man röstar. Ska vi gå ut eller inte? Man håller en folkomröstning. På 1700-talet var det Delaware som först gick ut och valde att inte vara en koloni under britterna. Nu är det South Carolina som röstar och säger nej, vi vägrar vara med i USA. Vi går ur unionen och bildar ett eget land. Och där har vi helt enkelt början på det hela. Sen blir det en liten konfrontation med något som heter Fort Sumters. Ja, Fort Sumters ganska säkert. Och det är det som blir själva krigsförklaringen. Efter det här bryter ju fler stater sig ut och bildar då den södra biten, för det här kommer bli ett nord mot ett syd. Så när jag kommer prata om det här så kommer jag säga att sydstaterna, det är ju de södra staterna som är för slavfrågan och nordstaterna är de som är emot slavfrågan. Så, då har kriget dragit igång. Krigsförklaringen är med och då är det dags att kolla på vilka båda sidor lite mer konkret som faktiskt står mot varandra. Här börjar vi med att kolla det geografiskt. Här har vi en karta. Blå är nordstaterna, rött är sydstaterna och det gula, det är så kallade randstater, det vill säga nordstater, men som ändå inte har förbjudit sitt slaveri. Och det gråa är områden ännu inte upptaget av stater. Så, de två sidorna då. Unionen, aka USA, deras ledare, president Abraham Lincoln, huvudstad Washington, och deras mål med det här kriget, för nu är det krig. Krigsförklaringen skickas ut. Det har varit drabbningen i Fort Sumter, så nu är det dags. Då ska man tvinga rebellstaterna tillbaks i unionen. Det här ska man göra med våld. Var känner vi igen det ifrån? Vi backar klockan. 100 år. Vad sa britterna? De här förbaskade amerikanerna. De tror att de inte kan vara kolonier och bilda ett eget land. Hur löser vi det? Vi tvingar tillbaks dem med våld. Samma process. Historia upprepar sig. Det är unionssidan, eller den federala sidan. Kärt barn har många namn. Och den andra sidan då, som kallas konfederationen, eller Confederate States of America, CSA. Deras ledare, de väljer också en president, de är fortfarande republik och det är Jefferson Davis. Huvudstaden placerar man i Richmond, Virginia. Och deras mål är att bli en erkänd nation. Och hur gör man det då? Jo, framför allt, man kanske vinner militära segrar, man etablerar handel och så säger andra länder, jo men det här är ett land, ja, det här är ett land. Framför allt Storbritannien vill man ju ska erkänna att det här är ett land. Och kanske har de ett litet ont öga mot det här USA som bröt sig loss för 100 år sedan. Vi får se. Cliffhanger kallas det. Så, då ska vi titta på lite andra personer. Då är det nämligen befälhavare. För de är väldigt viktiga under det här kriget då. Och det är de man oftast pratar om när man pratar amerikanska inbördeskriget. Jag kan säga så här, man behöver inte kunna alla de här. Men det kan vara bra att känna till namnet på vissa. Och vi kommer gå in mer i detalj på några av de här. För unionen, den mest kända Ulysses S. Grant, följt av William T. Sherman, som man sen uppkallade den amerikanska stridsvagnen efter under andra världskriget. Nummer tre, nu har vi lite kul trivia, Ambrose Burnside. Han är en trendsättare. Vad kan det vara för trend som Ambrose Burnside sätter? Vad tror vi? Nu snurrar det här. Vad tänker vi? Ambrose Burnside. Har du gissat på polisonger så har du rätt. Han har ju självklart sideburns. Eftersom han heter Burnside så slänger man om orden. Och så namnger man polisonger, för det har han. Han har jättesnygga polisonger. Så, lite kul trivia. Sen har vi en tidig befälhavare i det här kriget för unionen som är väldigt viktig, också väldigt ökänd, och det är George McClellan. Erkänt känt för att han var rädd för att hamna i strid. Han var rädd för att sina soldater skulle dö. Och då tänker vi genast, hur gjorde han på arbetsintervjun? Kom in bara, tjena, tjena, säger Lincoln. Jag behöver en general, en överbefälhavare över min armé. Hur skulle du göra? Jo, men jag skulle hindra alla soldater jag kunde för att dö och försöka att inte hamna i strid. Men vårt krigsmål är att med våld tvinga rebellerna att gå tillbaka. Nej, men det är farligt, vet du. Krig, det är inga bra grejer. Och du sökte jobb som befälhavare för unionens armé. Herr president. Ja.
Ja, George McClellan kort och gott. Han var lite chicken när det gällde att hamna i strid. Duktig organisatör och allting sånt, men han ville rädda sin armé som senare blev Potomac-armén, döpt efter floden. Ja. Så han har debatterats lite med George McClellan. Och slutligen har vi Joseph Hooker som är mer befälhavare mot slutet, precis som Grant och Sherman också är mot slutet, medan Burnside och McClellan är mer mot början och mitten. Då hoppar vi till konfederationen. Den viktigaste av alla befälhavare när man pratar amerikanska inbördeskriget är Robert E. Lee. Också erkänd som en väldigt duktig och stor militär befälhavare. Och han kommer vara den som under största delen av kriget leder konfederationens armé. På andra plats har vi Thomas Stonewall Jackson. Väldigt känt namn, Stonewall Jackson, som han brukar kallas. Och på slutet den första befälhavaren PGT Beauregard. Eller Beauregard. Eller Beauregard, om man ska försvenska. Det lät inte bra. Så, där har vi några viktiga personer och nedan ser ni också lite hur trupperna såg ut. Nordsidan har ju då blå uniform medan sydsidan har grå uniform. Och i början av det här kriget kan vi lägga till att alltså det här är ju ingen nation som är krigförande. Man hade ju krig för sin självständighet på 1770 och 80-talet. Sen var det ett krig mot britterna igen på, nu ska vi se, var det 1812 om jag minns rätt. Sen var det ett krig mot Mexiko. Men återigen, under alla de här krigen förutom självständighetskriget, då är det inte så många som dör. Man saknar liksom en kraftig militär nation. Mycket av soldaterna är frivilliga. Befälhavaren är inte heller så tränade i krig. Och så vidare. Det är lite segt det här i början. Och komma igång. Man tvingas rekrytera. Däremot kan man ju ställa upp med väldigt stora arméer. Även om styrkeförhållanden är ganska ojämnt. USA har vid den här tiden ungefär 30 miljoner invånare. Varav ungefär 20 miljoner bor i norr och 10 miljoner då i söder. Så där har vi ganska ojämnt styrkeförhållande. Söder kan ju kosta på sig att försvara sig mer eftersom de ska bli erkända, medan norr måste gå på en offensiv. Men så är det i alla fall det ser ut mellan de båda sidorna. Och då ska vi prata lite kort om det första stora slaget, Bull Run, eller slaget vid Manassas. För de här två sidorna har en tendens att döpa slagen till olika saker. Nordsidan, om jag minns rätt, döper de efter närliggande floder, medan sydsidan tänker att det är en stad här i närheten, men döper slaget efter det. Här möts de båda arméerna för första gången. Då vill jag minnas att det är Beauregard som leder konfederationen. Och så är det väl McClellan, tror jag. Ja, jag tror det. Det är inte jätterelevant att komma ihåg vem som ledde vem var. Men här stångas de ihop. Och det är inte jätteorganiserat från början. Men det ser i alla fall ut som att unionen håller på att driva konfederationen tillbaks när Thomas Stonewall Jackson kommer till platsen och intar sina ställningar för att försvara mot unionen då. Och då, enligt legenden här, för nu ska vara lite trivia på Stonewall Jackson, kommer en general, jag tror han heter Bree, ridande fram till Jackson och säger: "Herre general, mina trupper, de drivs tillbaka. Vad ska vi göra?" Lutar sig Jackson fram och säger: "Ge dem bajonetten, general." "Ah, ge dem bajonetten! Ge dem bajonetten! Okej, jag ger dem bajonetten." Så Bree, han rider runt, samlar ihop sina trupper och det är nu, och det är därför vi har den här trivian, som han ger Stonewall sitt namn. Han rider fram till sina trupper, han pekar bort mot Jackson och säger: "There is Jackson, standing like a stonewall, rally behind the Virginians!" Och manar då på sina trupper att samlas bakom Jacksons regemente från Virginia. Och i ett samlat anfall driver man sedan unionen bakåt och har vunnit. Det är lite omtvistat vad General Bree menar med att säga "There is Jackson standing like a stone wall". Många säger att man menar det som liksom: "Kolla där, han står helt orörlig på slagfältet, som berget, som stenmuren själv. Inget kan rubba Jackson. Vi samlas bakom honom." Eller så menar han det som en förolämpning: "Kolla på den där jäkla idioten där. Han bara står och gör ingenting. Vi måste göra någonting. Kom igen nu, gubbar." Men i dagligt tal menar man det som någonting positivt att heta Stonewall Jackson. Så. Första segern, konfederationen, check, 1-0. Och då går vi vidare, för nu rullar kriget på. Och då kommer vi senare fram till det första riktigt stora slaget. Bull Run var ju det första, det var stort, men inte så stort som det här. Slaget vid Antietam, eller försvenskat Antietam.
Och det här är ett stort, lite småstökigt slag med vissa kända platser som bland annat det här berömda majsfältet och så vidare. Att kunna exakt hur man rör sig på slagfältet under den här tiden, det är inte det viktiga. Det viktiga är snarare att ha hört namnet och veta, kunna koppla det till, Antietam, eller Antietam. Stort slag, amerikanska inbördeskriget. Vad slogs man om i det kriget? Jo, det var om slavfrågan. Det kanske är lite ideologi bakom det. Och då har man gjort den historiska kopplingen man ska göra. Här blir det i alla fall en strategisk seger för unionen. Och det gör att Lincoln nu, som de flesta historiker är eniga om, han konverterar kriget till a higher cause, ett högre syfte. Och det gör han genom att tillkännage emancipationsproklamationen. Jag tänker inte säga det på engelska, för då sluddrar jag hela tiden. Det är emancipation och sen proklamation då på engelska. Och det innebär följande. Slavar som flyr från konfederationens stater till nordstaterna blir fria. Ett första steg mot själva frigivandet av alla slavar. Och den här är väl känd. Och då är det snarare så att nu har det blivit en krig för slavfrågan. Snarare än att man är oense om massa andra saker. Så nu är det slavfrågan som är det preliminära man slåss för. Ja, och det leder oss in till nästa. För nu har vi slagits lite på land. Och sen är det ju så att man också måste försöka stoppa sydstaterna på annat sätt. För sydstaterna, de är tuffa. De är svåra att slå. Robert E. Lee, han är en duktig befälhavare. Och då är det så att man kommer på tanken att, men hörni, vi ska göra en handelsblockad. Vi ska blocka handeln. Om vi snabbt går från den här tillbaks till kartan. Och så tittar vi på den gula staten till höger. Och så tänker vi oss att vi går längs kusten runt Florida spets, ner mot Texas och så vidare. Där ska man lägga upp en handelsblockad som man kallar för anaconda. För man ska strypa fienden som en anaconda. Och då ska man sätta upp en handelsblockad, det vill säga blockera viktiga hamnar. Och då har man klassiska träfregatter som man hade under Napoleons tid. Men sydsidan får en oväntat lite flax här. Man hittar en gammal träfregatt som nordsidan har lämnat. Och så tänker man, den här ska vi använda oss av. Så det man gör är att man tar den här fregatten, slår på massa järnplåtar på den, kör en fantastiskt bra ångmaskin, industriella revolutionen, uppfinningar. Man driver med ånga, propeller med andra ord. Och så döper man om den från Merrimack till Virginia. Och då har man alltså byggt ihop sig en pansarbåt. Och det här är ett förbaskat stort åbäke, tungt bepansrat med stora kanoner, som helt sonika ger sig på nordsidans blockad uppe vid Hampton Road. Och de här gamla träfregatterna, de skjuter salva efter salva mot Merrimack eller Virginia. Den känns som Merrimack men heter egentligen Virginia. Men bollarna, de bara studsar, de flyger av. Det är ju stålplåtar på det här, det händer ingenting. Medan Merrimack då bland annat rammar en av fregatterna, skjuter kanonkulor som glöder och bara bränner upp dem. Och då sprids ju paniken självklart om man undrar, åh nej, det här är ett monster, herrejösses, den här leviatan kommer åka upp för Potomac. Den kommer ställas utanför Washington och bara bam, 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 bam. Och så är Washington historia. Och när man får panik, då måste man ju komma på med någonting att möta det här med. Och vem ska man prata om att möta någonting till sjöss med? Jo, vi måste ju gå till den största sjöfararnationen som finns. Vi måste fråga en svensk. Och då höjer ni på ögonbrynen och funderar, jaha, för svensk örlogshistoria, hur gick det med den? Vi har ett helt museum dedikerat till en båt som knappast kom så mycket längre än ett par hundra meter. Nej, men man frågar en uppfinnare som heter John Eriksson, som är svensk ättlad. Han fixar en konstruktion. Och tidigt en morgon så har Merrimack bestämt sig för att fortsätta demolera nordstatsfregatter. Men då kommer det en farkost som beskrevs så här av ett närliggande vittne. Tak, en kolossal takplatta med en ostkupa på mitten. Och det är ju då Ericssons version, USS Monitor. Som då helt enkelt är en fregatt det också, men som ligger till 75% under vatten. Har ett roterande kanontorn. Också det pansarbeklätt. Och de här två, nu jäklar, nu ska vi banga på varandra. Och de skjuter och skjuter på varandra. Och de flesta tror ju säkert, nu är det en hetsstrid, de far runt. Nej, de far inte runt så mycket runt varandra.
Merrimack behöver bland annat 30 minuter för att gira 180 grader. Så ska man svänga ett helt varv, ja då tar det en god timme. Så de skjuter på varann. Ingen lyckas skada den andra. Märkvärt. Det slutar helt enkelt oavgjort det här slaget. Men det blir en strategisk seger för unionen för att blockaden upprätthålls. Och här har vi då fått en bra koppling till industriella revolutionen och ny industriell krigföring. Och det här är alltså sjöslaget vid Hampton Road. Oavgjort. Och då kommer vi fram till det nästa stora slaget på land. Som är väldigt bra att ha hört namnet på. Och det är Gettysburg. Här är det så att General Lee har gjort en invasion av Maryland. Och kommer ironiskt från norr. Och möter General Meade från nordstaterna som kommer från söder. Och tydligen så har de bara råkat på varandra. Bara, åh, tusan är du här. Ajajaj, okej, vad gör du då? Men vi bankar och skjuter lite på varandra. Ja, let's go. Här, utan att gå in på för mycket detaljer, blir det en stor seger för unionen. Och det här brukar också kallas som en turning point i hela kriget. Kan då vara lite omtvistat, men i alla fall. Och efter det här håller Lincoln sitt berömda Gettysburg Address. Där han pratar om försoning med sydstaterna. Han är alltså inte ute för att hämnas, även om de ska tvingas tillbaka med våld. Men han vill att det här ska vara en försoning. Vi kanske kan föra honom. Lincoln går in mot kategorin eftersom han är republikan. Att man kanske tror att han är mer konservativ. Men det här talet skulle man kunna säga kanske låter lite mer liberalt. Gettysburg. Och det för oss in till slutet. För mot slutet av kriget så invaderar General Sherman Virginia. Man marscherar till Georgia och bränner ner Atlanta på vägen. Ett stort slag vid Petersburg. Och allt det här går till slut inte att upprätthålla för sydstaterna. Så General Lee tvingas kapitulera. 4 år tog det. Men sen var det klart. Förlusterna då? 50 000 civila dödsoffer. Mellan 600 000 till 1 miljon militära dödsoffer. På bilden här ser vi General Lee i grått skriva under kapitulationen. Och vad blev då konsekvenserna? Södern gick bitter tillbaka till unionen eftersom Lincoln ville försona båda delarna. Men de var inte bra förlorare, hur man säger så. Det startade den så kallade Lost Cause-myten. Man förlorade kampen, men det blir en romantisering. Den här tappra förloraren. De har kämpat så bra. Det gick ändå åt skogen, men vi hade de bästa generalerna. Tappraste soldaterna. Bam! Ja, och den lever kvar dels idag. Sen är det ju så att för att verkligen visa hur dålig förlorare man är, så ja, hur ska vi visa vårt missnöje? Ja, men vi tar och knäpper presidenten helt enkelt. För man skjuter ju Lincoln. John Wilkes Booth skjuter Lincoln. Och han som kommer efteråt, han var lite hårdare mot sydstaterna än vad Lincoln säkerligen hade varit. Så där sköt de sig själva i foten också. Men idag då, vad är det vi kommer ihåg? Alla i norr var inte helt för att frige alla slavar eller ge dem rätt att rösta, etc. Det trodde man inte att de klarade av och så vidare. Och det är viktigt att komma ihåg så att man inte gör den här klassiska dragningen. Men alla i norr måste vara goda och alla i syd måste vara onda. Nej. Många generaler från norr var slavägare. Grant bland annat. Och tvärtom i söder. Lee var inte det. Och rasism var fortfarande utbredd i hela USA under inbördeskriget. Så det var inte så att bara för att du kom från norr tyckte du, jo men självklart ska vi fria alla slavar. Nej, det var inte nödvändigtvis så. Och Lincoln minns ofta som den stora hjälten. Men inte ens han ville ge slavarna rätt att rösta. Viktigt att komma ihåg. Och sydstatsflaggan, som vi har sett, den används idag som en symbol för rasism och extrem rasism. Så den, likt hakorset, står för väldigt mycket ont och hat mot folk från andra kontinenter, folkgrupper, raser, kulturer och så vidare. Så! Glöm som sagt inte att subscriba, ringa på lilla klockan och likea denna föreläsning. För där är det nämligen så att vi är klara. Då har vi gått igenom amerikanska inbördeskriget. Ja, vad gött det. Gjorde vi bra, lille Henrix? Yes, det gjorde vi. Så, hoppas ni lärde er någonting som sagt. Om ni inte gjorde det, så som sagt, berätta för era fiender om den här videon om ni inte tyckte om den. Så kan de lära sig lite kanske. Men tills nästa video så säger jag och Lil Hendrix, class dismissed.